Nu har Alexander druckit kaffe. Och så Alexanders farmor och min mamma. Man kommer med traktorer han har haft inom. T-tätten fick jag inte igång i somras. Jag vet inte de här. Jag gjorde ju stiftet för att kolla gnistan. Jag såg en gnista. Och då gjorde jag mot... stötstångsröret. Jag vet inte om det är aluminium kanske till och med. Så jag kanske inte fastnade på kontakten. Jag kom på det. Jag tänkte på mycket grejer man kommer på efteråt. När man gör grejer i sig. Nu åker vi mot vid. Det här är Otisal. Nu ska åka mot vid. Mycket grejer man kom på efteråt. Jag tänkte så här. När jag körde med traktorn sist när han gick. Då gick det inte att stänga av den med magneten. Så att förmodligen är det. Det var konstigt att det inte gnista på den. Att det inte gnista. Utan det är något annat med soppan tror jag. Jag tänkte det förut också. Men nu sköt vi in både Volvo och Fordson. Så att de står inne. Fordson. Volvo T1 och Fordson 1. Så. Och vi sköt in dem i IH. Och så har jag sett IH lite mer åt sidan. Så att man ska komma åt med bil man vill ladda. Det var bra fart i det batteri. Vi körde igång med startkar. Så var det på bra länge och nötte. Så det var hoppande igång. Alexander sprutade in startkar. Sen slutade han spruta. Han slutade länge. Då gick han igång. Men det var ju på den startkar som han gick. Men det kanske var för mycket. Jag vet inte. På nötte bra länge. Så han verkar ladda den också. Hoppas jag. Hej då.